Dubbla kameror. Bra. Säkerhet. Kamera två. Okej, då är vi igång. Vi har riggat om. Nu är pappsen med bild. Precis, toppat och, laget. Ja. Sätter igång lite bilder. Och tanken med det här är ju egentligen att vi ska gå igenom gårdagens match mot AIK. Förrgår, ja. Mm. Bra där. Vi klipper inte det här så att... så får det vara. Förrgårdagens. Ja. En bra prestation. Ni kommer iväg som ett utav få superettalag med bra resultat. Ja. Någonting du sådär spontant vill säga om matchen innan vi drar igång med lite bilder och så? Nej, men det var ju... Det var jättekul bara att komma till Stora Arena. Laget, spelarna kändes ju väldigt inspirerade hela veckan i upprinnelse till den här matchen. Förstås, ja. Vi fick en jättebra start och fick 1-0 på det. Och sen gör de en kvittering snabbt. Och därifrån känner man att det finns ju olika vägskäl därifrån. Det kan ju bli då att de har en bra period i mitten av första halvlek där de kan göra det där 2-1 målet. Och då blir det en jobbig uppförsbacke för oss. Lyckas rida utan stormen. Och sen tycker jag väl hela andra att vi står emot på ett bra sätt mot ett riktigt bra lag. Mm. Och för er som inte vet om det då, så är det ju så att det var AIK på Tele2. Inte hemma visst, men ändå... AIKs hemmaplan på något sätt. Jag tänkte jag skulle driva det här. Jag har fått förmånen och fått tre klipp av er, Alexander bakom kameran, som jag vill väva in i det här. Som ni, vad jag förstår, har visat för spelarna nu på morgon innan träningen. Ja, stämmer. De kommer vi visa. De vill jag att ni beskriver för allihopa. Men innan dess så skulle jag vilja, för de som inte såg matchen, att bara ge en beskrivning vad lite grann vi kommer att gå in på. Ja. Och det är ju så att om man tittar här, det här är ju alltså starten utav matchen. Och det man kan säga det är egentligen att AIK har en trea, två wings och tre mittfältare och två forwards. Alltså ett 3-5-2. Och ni går på tanken högpress, ja. Man-man-inslag, ja. Jävla skönt, underbart, finns utmaningar? Definitivt. De skulle jag vilja att vi bollar och dissekerar, ja. Och vilka utmaningar vi har som svenska tränare, vad vi kanske inte får med modersmjölken som man får ner i Italien till exempel, Sydeuropa överhuvudtaget, så att, och övriga fotbollsländer i Europa. Men innan vi drar igång de bilderna så skulle jag vilja att vi citerar, inte konkurrent, men i alla fall fotbollskanalen då, och det är Andreas Brännström i paus där... Han understryker det du inledde med här och säga att de hade problem första delen av matchen, första kvarten, någonting sånt. Där han beskriver det som att man spelar med huvudet under armen. Vi spelade till närmsta spelare mot ett man-man-lag. Och varje bollförlust blev jobbig. Det är i princip det man vill. Det är perfekta världen som tränare för ett man-man-lag. Sen blev vi bättre på att vända spelet och fick lite djupledsspel. Då pajade vi man-man-spelet. När jag läste det här så kände jag att jag tittade på matchen live. Och kände att nu måste jag. Jag går in och så går jag all in på en analys. Ja. Och det är nog anledningen till att vi står här till slut. Och det här är ju så jäkla intressant. Vad är det han pajar? Vad är det man behöver... Eller kände ni att han pajar? Nej, men det känner vi nog inte riktigt. Jag förstår att det är en definitionsfråga. Om man jämför med första 10 minuterna i matchen så... Total paj. Ja, då är det ju total paj. Mm. Liksom. Och det är klart att om man jämför med det så kommer ju de ur situationen på ett annat sätt, yes, efter det. Och då kan man ju liksom givetvis hävda att de
löste det så att säga. Mm. Vi tycker ju inte om att ta första halvlek att de kommer till så mycket målchanser. Nej. Och då tycker vi ändå att vi har lyckats. Ja. Även om vi inte lyckas få bollvinsterna på liksom offensiv planhalva så lyckas vi ändå störa dem, tycker vi. Så att det är väl lite så här definitionsfråga. Jag ger liksom Brännan att de gör andra saker såklart efter de första 15 minuterna. Och det underlättar ju lite för dem. Mm. Identifierade ni att de gjorde andra saker? Ja, absolut. Det ser vi att de gör. Jag tycker att om man tittar på Nordfält till exempel så gör han lite andra saker. Redan från målvakt så att säga. Ja, okej. Okay. Beskriver först för alla där ute vad som egentligen var eran matchplan. Och det syns väldigt tydligt redan från början här på den här avsparken då. Om vi sätter igång den så... Om man tänker nu bollen går ner till backlinjen så har ni en plan. Ni har en sortering. Hur ser den sorteringen ut? 3-3 mot deras backlinje och sen måste vi vrida upp då för att komma åt Jesper Ceesay som är deras sexa. Ja. Och det är det som blir utmaningen här då. Att de har en sexa, de har 3-2 på mitten. Exakt. Och där måste vi vrida upp vårt mittfält och då har vi en plan för hur vi ska göra det. Och det kommer att synas i klippet här hur det ser ut. Det här är alltså dina 3D, Åslund, Ali och Simon Johansson. Stämmer. Egentligen en, skulle man kunna säga att ni spelar ett 5-2-3 på något sätt eller 3-4-3 eller hur man nu vill säga det. Men tanken då är att herr Åslund går upp på TI. Ja. Ali går upp i mitten på Sotte. Och Simon går rätt upp på Haliti. Ja. Och sen har de 3 stycken då. Och ni har 2 kvar. Ja. Och där Olle Edlund, Edlund och Daniel Ask går upp på Bilal respektive Ceesay. Ja. Och då är det en i minnet. Ja. Och det är ju till. Ja. Och det är där då, vad hämtar ni den spelaren någonstans? Ja, vi måste ju ta den från backlinjen då. Yes. Då måste vi bryta ut med mittback. Och det, han kommer där va? Ja, precis. Det är Alex Douglas, då vänster mittback, som måste kliva fram på till. Yes, och sen så de här är det markering fast inte lika tätt, eller? Precis, det blir ju att wingback får gå mot wingback. Det kan vara ett längre avstånd, det kan vara ett kortare avstånd beroende på höjden på AIKs wingbackar. Men i det här fallet så vill ju de att det ska vara längre avstånd, så det blir ju lite löpningar för dem. Samtidigt så har man bara rätt timing i det här så tycker jag att man kommer fram tillräckligt fort ofta för att man ska kunna göra en mot en situation av det. Ja. Så då är det egentligen kvar då. Vi har 2 forwards och där ligger ni med markering. Det blir att han i stort sett korsar Alex Douglas i det här läget. För Douglas har... Ja, Douglas här. Då blir det Freddy som är längst bak och då korsar höger mittback. Förlåt, där. Fredrik. Ja, det var ett svårt efternamn. Freddy är enkelt. Så Freddy. Ja, Freddy. Han har Faraj och så korsar Hermann. Ja, precis. Exakt. Över och tar Gudetti. Och då är alltid, och sen det där, hur resonerar ni med bortre ving? Ja, men det blir precis som i positionsförsvar också, att alltså, nu är boll här, då är det inte intressant vad liksom bortre spelare gör, utan då måste man komma över mot bollsida. Så yes. Det är en viktig del. Ja, perfekt. Något klipp till innan vi går igenom era träningsklipp. Fortfarande i början av matchen. Och i början av matchen var ni ju brutalt starka alltså. Och det är tydligt igen hur ni har sorterat ut, vridit upp som du sa med Ask och Olle där. Tydligt. Och sen är det väl det här mer eller mindre ett drömscenario, att man vinner duellerna, att man bryter ner bollen och sen så går till anfall. Ja. Ni har så väldigt bra positionering där. Är det viktigt? Är det något ni har jobbat med, är att när ni når syftet med en längre boll där, så är det väldigt mycket folk runt bollen, man ser att de söker upp. Är det medvetet för att kunna ta kontroll över bollen igen där? Ja, men vi pratar mycket om det här med snabba aktioner efter när vi vinner boll. Då ska vi ju gärna liksom göra något vettigt med bollen. Så det är klart att som bortre tia här, till exempel när vi vinner boll här, då måste man ju reagera och liksom göra sig involverad. Och det tycker jag vi gör här.
det blir automatiskt att vi är liksom lite mer centrerade än våra motståndare här, de breddar och så vidare. Så det är ju automatiskt att vi kanske har lite mer spelare centralt i en sån här situation. Så det är spännande här också på den här bilden. När långa bollen går, om det blir andra bollar så ligger ni, det är klart att de måste gå över över era centrala mittfältare för att de ska få bollen. Men det här är ju liksom, det blir ju någon form av avståndsmarkering från början och så kommer den långa bollen. Så att det är ju mumma kunna bryta ner den. Och sen, jag tycker jag låter den här gå, för det är ett drömanfall på det här. Ja, det här var ju, tycker vi, kul att vi går ut så tidigt i matchen och verkligen när vi väl får äga boll. Vi fick ju inte det så mycket i andra halvlek och sånt, men när vi väl fick äga boll så här så kunde vi ändå plocka fram liksom bra kombinationer som vi hittar här. Som ledde fram till den första chansen, det väggspelet och det. Ja, det är en bra start. Jag vet att Atalanta är till och med så att de har satt ett system nu. Vi kanske kommer in lite på Atalanta, det är svårt att låta bli. men till och med satt det lite system nu att gå all in på ett markeringsförsvar i början utav matcher för att få en effekt. Liksom. Antingen mål eller att de får matchen dit och får dem under grepp. För att sen kanske justera och bli lite mer avstånd, så till och med nästan ibland zon. Alltså. Ja, jag vet inte om du... Ja, vi kan komma in på det sen då. Ja. Sista här innan träningsklippen. En omställning. Ja. Och det här är ju viktigt att man ganska snabbt sorterar. Den här tar ju relativt lång tid. Ja. Någonting ni tränar på? Nej, det skulle jag inte säga. Pratar om, men inte liksom, kanske tränar på. För det räcker ju i princip att man inte är på plats här utan bara kan rulla igång. Kan ju också vara så, just den här kopplingen, fasta situationer. Om man har någon som ska dra på första stolpen och så ska han hit och vara markerare. Mm. Liksom. Men det här är ju otroligt fint, alltså, måste jag säga. Är det någon som styr på plan? Eller allmänt, nej, jag skulle säga att våra centrala spelare har ju mer ansvar för det. Men där skulle jag säga att vi kanske under de här 1,5 åren, så det är väl någonting som vi har gått lite kort på. Att ha liksom den spelaren som är verbal ute på plan och styr medspelare och så här. Det är något vi har tvungit att jobba otroligt. Ni har inte fått det gratis genom att ha inte fått någonting gratis på det överhuvudtaget, utan verkligen försökt få jobba med enskilda spelare på det. Och där har ju många spelare vuxit. Och då har de ju inte liksom blivit den liksom spelaren som är den allra mest liksom ledartypen och gapar och skriker, men de i alla fall kommer upp på en nivå där de kan styra sin närmsta medspelare. Ja. Och det hjälper ju mycket när man spelar den här typen av försvar. Så får man tänka att ute på träningsplanen, om man spelar markerat försvar 5 mot 5, 7 mot 7, vilket vi ofta gör, så blir ju spelarna bra på att sortera sig. Coacha, fatta snabba beslut, timingen på när jag ska börja tänka nästa aktion. Det tränas ju på, om inte varje dag, så väldigt ofta. Och det tycker jag vi ser här. Spelarna snabbt hittar, vad ska jag göra i den här situationen? Hjälper kompisen bredvid om den inte har fattat beslutet. Och sen så är vi på plats. Kan det vara så också att processen ni håller på och har startat också behöver utbilda? Så inte bara att man så, utan att man också har ett språk som är kopplat till vad ni vill. För att det kanske inte är så att svenska spelare normalt sett är van med att veta just hur man beter sig i ett man-man-spel. Där det har varit enkelt understöd, press på, alltså på det här standard snacket som man har i ett mer positionsförsvar. Ja. Och då har vi behållit en stor del av truppen som var här från i somras, ja. Som alltså är kvar nu över vintern. Vilket gör att vi börjar inte på ruta ett i det här språket. Eller, utan ganska många som redan är inkörda. Det drar vi nytta av just nu. Ja. Okej, okay, vi rullar på det klippet. Här har vi den här avståndsmarkeringen där ni plockar upp spelare. Det är tydligt. Ja. Men också här kanske är lite grann det Brännström pratar om. Det här med att han ville ut i diagonaler, byta sida. Inte spela på första spelare. Komma loss. Och sen är det ju... Det här är ju
utmaningen i ett markeringsspel, att man kan bli blottad hemåt på det här sättet, som är spännande hur man hanterar. Nu löser ni det här till slut. Men det är ju spännande just det där. Är det någonting ni känner om det? Nej, men jag tycker Haliti står ju för första en ganska riskabel boll. Det gör han. Och det är klart att han sätter ju den där på ett bra sätt nu på Till här. Mm. Och Till har en fantastisk touch här. Jag tror faktiskt den är ämnad för Guidetti. Jag tror faktiskt den passningen är till Guidetti. Och så att det ska ju till så mycket kvalitet i de här touchen för att det ska liksom funka. Och AIK gör det jävligt bra. Otroligt bra. Men det måste till så otroligt mycket kvalitet. Och det är klart, det kan ske. Verkligen. Ett antal gånger på en match. Och då kommer ju vi vara utlämnade. Så är det. Och det är då man kommer till det här lite grann. Ska man fortsätta eller börjar man bli försiktig? Jajamän. Och så. Och då tror jag att vi på något sätt har gett en bild av ungefär vad Brännström menar, vad ni gjorde för någonting. Och vi börjar med, eller vi går vidare med era tre klipp där, och sen så går vi tillbaka och kanske tittar lite på ytterligare bitar djupare ner i plan. Okej, okay, vad ser vi här? Ja, men här ser vi en form av omställning då till när AIK får boll, får starta om. Vi sorterar ut fort. Och sen kommer de gå ut. Här ser man ju man på väg mot boll. Ali inne och sen lite kommer in i avståndsmarkering. Ja, och nu kommer de vända ut på sin höger sida här. Och vi tycker att vi i det här klippet visar att även ett skickligt lag som AIK här, så när vi väl kommer in tight på dem, skapar två mot en här runt boll också, så är det svårt för AIK här att nu, de har inte kommit någonstans än. Nästa spelare kliver fram och nu vill de ut på bortre sida som Brännström ville, men vi är där och har vi bara rätt avstånd i den där så är vi där och kan få den där bollvinsten. Och i en bättre värld så är det klart att vi vinner den där bollen till någon av de här spelarna och så ställer vi om och försöker såra våra motståndare. Nu blev det... Men det, om man tittar på det du menar här, så är det ju avståndet där på den spelaren som är otroligt viktigt. För han jobbar med sina fötter här för att liksom vara rätt, men samtidigt kanske inte utelämna helt så att det blir man gata in mot mål. Nej, precis. Han gör det bra. Jag tyckte en grej, ta klipp från början. Forwarden heter Ali. Ja. Han går mot målvakt i första läget. För, är det för att minimera tid där så är han jävligt modig. Han går ju från spelare till spelare. Ja. Och då får ju de inte positionera sig och ni kan komma in i ert. Han går även därifrån sin markering på ett bra sätt och ändå kontroll på sin mittback. Ja. Man får ju inte lämna sin spelare liksom för tydligt så att, i fel läge. Men han gör det väldigt bra. Han gör det bra i det här fallet. Han skär ju den passningen och ändå får han tidsminimeringen på AIKs målvakt. Precis, och nu är han tillbaka på sin spelare så nu är han liksom, nu har vi det under kontroll också. Visste ni det när han är ny, va? Ja. Visste ni att han var så skicklig fotbollsmässigt, att han är stor och stark och duktig, det såg jag. Men... Nej, vi kollade ju såklart på alla delar i hans spel när vi värvade honom. Sen har vi fått jobba rätt mycket med honom i hans försvarsspel nu de första veckorna här. Och vissa saker sitter och vissa saker kan bli bättre. Mm. Och ja, det är en viktig del i liksom en sån här match tycker vi. Liksom, att när vi inte i andra halvlek riktigt kommer upp på dem, men då orkar vi inte där framme vara där och stöta. Nej. Och där behöver vi bli bättre. Det är det som gör att AIK är mycket enklare i andra halvlek. Exakt. Nej, det är precis. Jag tror vi kan komma tillbaka till det också. Det är klockrent. Här, nästa klipp, det tredje, att börja med ett inkast härifrån. Ja, kasta precis. Och då kan AIK vi börja också redan med inkastet, att vi tycker att vi blir alldeles för låga här. Alltså ett inkast här, vi kan ju från inkastet, behöver ju inte vara så att vi står i positioner. Vi kan ju markera upp mer på bollsida här och vara betydligt mer progressiva. Ja. Jag tycker inte vi ska lämna den här försvararen här. Nej. Utan ställ oss här så att vi kan vara beredda att gå på den om man kastar tillbaka. Sen blir det här svåra. Det är sant. Får jag bara ta en sak innan du går in på det svåra där. Han
han måste ju ta honom. Han måste ju ta honom. Han går egentligen, lämnar blicken från bollen. Han måste ta honom för det kan komma ett långt inkast. Ja. Det är sant. Men samtidigt så kanske man kan, hur högt vågar man hålla, för det börjar redan där på något sätt. Ja, men så kommer ju det här svåra i det här klippet. Ja, men, vad är vi för typ av försvarsspel? Är vi i liksom det pressande man-man-försvaret eller är vi inte i ett försvar där vi får press på bollhållare? Mm. Där, pang! Mm. Nu är han opressad och vi har inte fått press på den här mittbacken. Då måste ju hela laget ställa om nu i sitt tänk. Nu är det inte man-man längre. Och tänka position och täcka. Och det gör inte vi här nu. Om vi tittar på den här spelaren här. Så i ett positionsförsvar skulle jag täckt passningen in här. Då är det inte intressant att täcka Aliti. Även om han såklart var ett hot vi pratade om inför den här matchen. Yeah. Att han inte skulle få boll. Så just i det här fallet, vi har inte press där. Då måste vi täcka här. Här har vi blivit lite för inriktade också på man-man. Jag tycker den här mittfältaren kan täcka position. Tänka position och ställa sig där. Och då speciellt får de inte... om inte han är... Exakt, när inte han är med där. Och då får de inte komma igenom vårt mittfält så här enkelt. Nej. Om vi hade tänkt position här. Så att där blir det ju någon, den här svåra avvägningen mellan att våra spelare måste kunna ställa om mellan man-man till position. Och det är svårt. Vi jobbar med det här alltså dagligen. Och vi har jobbat med det här jättelänge. Det är ändå massa situationer i den här matchen där vi tycker att vi inte gör det tillräckligt bra. Och då möter vi ett så bra lag som AIK i första halvlek. Ja, men då sårar de oss direkt. Det är då de får sina lägen i första halvlek. Du kommer få spekulera vidare. Det är grymt. Det är fantastiskt. Skulle man inte önska att man hade en spelare där som säger lågt? Alltså när han ser en defensiv mittfältare eller mittback ser att vi inte är pressavstånd. Lågt försvarsspel, nu är det positionsförsvar. Och förtydliga det för alla, bam, så att beslutet tas. Det pratar vi om på analysen idag i morse här. Just det är liksom att vi måste ju få ut det liksom till spelarna framför oss nu och styra lagkamraten framför oss. Man framför oss. Det bara ske här lite grann under en ganska lång 10 sekunder. Ja. Alex, har du något? Ja. Okej, okay. Sista utav de tre klippen som ni gick igenom. Det är ett anfall. Ja, i den här perioden av matchen hade vi inte så många anfall. Så vi fick med det som vi hade här i andra halvlek. Sen, vi ska ju prata lite om just vad vi pratade om inför matchen. Jag pratade jättemycket om omställningsspel i den här matchen. För att jag tycker ändå det är intressant. Så här, när man möter ett bättre lag, då blir omställningar så otroligt viktiga. För vad ska de skapa chanser ifrån? De gör det inte så ofta när vi är 10 man runt i egen tredjedel. Men i omställningen måste man ju vara så otroligt noggrann. Om man tittar på det här klippet tycker jag det är intressant att reflektera över. Vilken spelare är det som kommer få det farliga avslutet i den här omställningen? Jo, det är den där spelaren. Och vi måste liksom vara så konsekventa i en sån här match. För om vi inte löper hela vägen, max, för det gör vi. Nu lökar vi här. De här spelarna springer inte till tillräckligt hög hastighet. Fischer gör en helt otrolig touch där också. Den kan man ju titta på 20 igen. Gånger och vara imponerad av varje gång. Och det är klart, det är inte varje gång en spelare gör den touchen förbi vår back på det där sättet. Nej. Men nu har vi inte löpt tillräckligt snabbt. Nej. Och då är den där spelaren som var alldeles nyss där nere. Just det. Ja, men det är han som kommer att avsluta i det här fallet. Ja. Och det här är deras farligaste chans tycker jag i matchen. I alla fall i andra halvlek. Och ni har ju en spelare i honom. När klippet börjar har vi en spelare i honom. Ja. Men vi löper inte i samma hastighet. Nej. Och det tycker jag ju, vi hade pratat så mycket om omställningar, just det där. Det är vi han får som har bollen inte... där. Det är Ayari va? Eller vem är det? Är det... Ja, det är det va? Ja. Där är fortfarande chansen att vara igenom. Jag tycker vi är 5-1 nu. Ja. Men det blir i alla fall en chans tack vare hans fina aktion där såklart Fischer. Men man måste börja springa från början. Och det hade varit så surt i en sån här match. Om vi pratar så mycket om omställningar och sen är det en gång vi failar i det och då är AIK så bra att då kommer de att döda oss i den situationen. Och det hade varit målet som hade kunnat kosta oss matchen. Nej, just de bitarna är tror jag någonting som det blir en sån här att man lätt glömmer bort just det där för att man fokuserar väldigt mycket på att det ska vara tight och organiserade och sen till slut så får man sin chans och så får man hybris och så har man inte pratat ut så det är jättebra. Okej, spännande. Jag vill bara säga en anledning, jag vet inte, i något program här så skulle jag kolla Norrköping. Och då mötte ni Norrköping och jag vet att vi har pratat. Det var sista träningsmatchen eller näst sista? Första träningsmatchen i år var det. Aha. Och det som var, jag tyckte, jag,
vi pratade om det då, det var att ni, då fick jag en aha, jag tror jag ringer Rickard, att har du kollat Västerås, och då skulle han göra det mot Norrköping. Då var det försvarsspelet, men när vi tittar på matchen så är det så att jag vet att det var mycket byten och det, men det, om man tittar på matchen så har ni ett bollinnehav. Alltså ni gör någonting av att ni tillbringar så mycket tid på motståndarnas planhalva och vinner bollen. Så vårdar ni det också, vilket gör att man kanske orkar med. Jag tycker att ni har ett bollinnehav, jag har inga stats på det, men ni hade ett bollinnehav som var stort mot dem. Och det tyckte jag var en stor del i det här, att kunna jobba med det här försvarsspelet, att våga vårda bollen. Ja. Att inte direkt, eller? Ja, men det var ju det vi kände efter den här matchen. För nu hade vi ju inte den typen av perioder mot AIK. Det är ju första 10 minuterna där. Men bortsett från det så blir det ju för jobbig match. För att vi gör inte tillräckligt bra saker med bollen. Det gjorde vi mot Norrköping. Ja. Vi gjorde det inte mot AIK. Och då blir det ju jättejobbigt om vi ska spela markeringsförsvar. Och sen får vi inte hålla i bollen själva. Nej. Och mot ett superettalag så är det klart att de hade gett bort bollen fler gånger. I den här matchen, i en sån här match, och då hade vi fått äga den lite mer. Nu blev det en jättejobbig match av att ja, men de är ju så pass skickliga som vi måste göra så bra saker för att ta bollen av dem. Så att det var en skillnad mot Norrköping-matchen, verkligen. Ja. Men där visar ni att ni kan det. Ja. Nej, ni sätter fingret på det. Just och spelarna känner samma sak på planen också. Att det är det vi pratar om i halvtid också. Vi behöver ha perioder, och där tycker vi att våra spelare, de få gånger vi fick kontroll på bra halva, så har vi ändå 3-4 tillfällen där vi verkligen är noga med att se till att få passningar på deras banhalva. Ja. Se till att flytta fram laget. Försök att förlora bollen på motståndarnas tredjedel. Få målvakten att börja med bollen i händerna. Då någonstans så kan vi vara på plats vårt ifrån. Det är det värsta, bästa scenariot på något sätt. Det bästa, värsta scenariot. Det finns olika delar. Okej, bra. Vi kör vidare. Jag tänkte på det här. Det där var lite högre. Om man sen, utmaningen och det svåra som du var inne på, det är ju det här när man börjar komma lägre ner. Ja. Ska man gå man? Ska man gå zon? Hur, ja. Och liksom när det är övergångar och så. Och hur kan det se ut? Om man tittar här, början av matchen. Ja. Just i det här läget, när vi kan ju titta på klippet så att... se vad som händer. Det är egentligen bara det. Och det är väl... kanske inte ser så mycket ut för världen. Men det jag känner i det här läget, om jag får lotsa igenom. Ja. Det är ju att det här är nog en sådär... ni använder er av ett positionsförsvar när ni kommer i det här. Någon Habrovink eller? Ja. Ja. Men också det här att till droppar ut här. Så ska vi vara i ett totalt positionsförsvar eller ska man liksom bryta ut som man kanske gör i ett positionsförsvar? Men i och med att ni kliver fram med den första utav trean så bildas det ju en liten yta. Och speciellt om kanske Olle ligger som den centrala kvar i det här man-man-tänket. Och det här är den stora utmaningen tror jag i det här spelet. Att då liksom här komma upp. Ja. För att ha laget tight. Liksom. Verkligen. Och det här är ju riktigt, riktigt bra. Jag håller med helt. Och en detalj här är att jag gillar ju inte höjden på vår backlinje här. Jag tycker den är för låg. Vilket gör att jag tycker att vi skulle kunna lägga högre med backlinje här. Det hade varit lite kortare avstånd för Douglas att bryta ut. Då. Yeah. Och bara de 2 metrarna har gjort skillnad i liksom vilken kontakt han får med till här i den här situationen. Ja. Och det här är ju då när man kanske är fit och frisk och så är allting. Det. Så är det. Och det här är här. Och se just då hur skillnaden kan se ut. Samma princip egentligen. Att man går från ena sidan till den andra. Och du har dina 2 centrala som är sådär. Försöker hålla det kompakt. Och där då, om man ser till som kommer in i bilden där. Ja. Precis på samma sätt. Hur han liksom... vad skillnaden är när man inte plockar upp. Ja. Och det kanske bygger på, jag vet inte om man är trött eller vad det kan vara. Vi coachade lite mer att vi inte skulle bryta ut heller här. För vi tyckte att Till ville droppa ut här och så ville han locka med. De ville ha ut vår mittback och så utnyttjar de ofta ytan bakom. Bra, så vi efter en kvart, det var svårt att få ut budskap. Ah. Det var så mycket publik och så. Men vi fick ut det att följ inte när han droppar på kant på det sättet. Nej. Då får du bara kommunikation istället med wingback, att wingback kan bryta fram och man byter spelare istället. Det här är ju så otroligt spännande och så, det är den absolut svåraste delen och hur man sen går och får höjd hela vägen, för du vill ju ha hög press egentligen. Ja, ja.
hur man dels ska orka, hur man dels ska göra, om det är nu, för att man inte kanske hamnar i ett sånt här läge där man tvingas för att motståndarna löser markeringsspelet. Ja. Att man liksom är så pass utvecklad i det och får stopp på dem, för att det är ju det, när man droppar tillbaka till slut som gör att det är då AIK får luft. Ja, så är det. Så att det är den här perfekta världen att kunna hålla markeringsspelet över en längre tid. Ja. Upplever ni någon med mindset eller vad man nu säger, att när man är man-man så är man ju rätt uppskruvad och pulserad eller vad man ska beskriva det. Och så när man då väljer att bli låga, då är det ju låga axlar, jobba med överflytt. Är det en utmaning alltså, att som man det vi har tränat mycket på är ju själva alltså från det täckande försvaret, det låga försvaret, positionsförsvar till att då bli markerande igen. Yes. Den omställningen är ju, och den kräver återigen den här kommunikationen, vilken passningslinje pressar jag i för att köpa tid åt dem bakom mig så att vi hinner lyfta mittfältet upp i markering, vi hinner flytta upp backlinjen. De övergångarna är ju svåra och det, vi har ju själv reflekterat väldigt mycket och tagit för lätt på det. Om vi backar ett år så tyckte vi att det där är en övergång som vi ska klara av ganska lätt. Men vi har ju märkt att vi behöver dels analysera det och träna väldigt mycket på det. Och vi är ju inte färdiga alls där heller. Utan verkligen vi inte. Fortsätta med det. Det är den absolut vackraste utmaningen som ni står inför, 100% säkert. Och det som är så fantastiskt är att ni tar er, att ni gör det här, och det är ju imponerande. Jag ska bara en fråga först. AIK gick upp lite med en sexa i matcherna innan. Var det någonting ni hade pratat om? Absolut. Ja, berätta. Jag kan säga att Utsikten i Superettan gjorde det mycket förra säsongen. Hade en mittback duktig med så Jesper Brandt som nästan i varje uppspel, nästan varannat uppspel kliver upp på det sättet. Så det här är något vi har mött tidigare, förra säsongen. Just det, AFC. Hur hade ni planerat att lösa det? Ja, det är ju nian som får en lite annan roll i det då. Antingen det, eller om man byter. Man kan byta med en av tiorna också. Men då måste det ju tajmingen i det sitta. Ja, ja. För det får ju inte bli det där att han blir ledig. För då spelar han bara utkant och så blir han ledig i nästa läge. Yes. Och sen har de spelat loss och då är man rökt. Nians roll blir viktig då. Ja. Okej. Okay. Men det hade vi pratat om inför den här matchen. Så att om vi såg att Milosevic gjorde ju det i den här matchen mot Köpenhamn. Va? Exakt. Vi trodde ju dock inte kanske att Milosevic skulle gå in och starta efter bara 45 minuter i kroppen. Nej. Men vi var förberedda på om Milosevic spelar så kommer de förmodligen. Eller någon annan eventuellt. Eller någon annan. Ja. Men vi tänkte samtidigt att Sotte kommer nog inte få den rollen. Nej. Att kliva upp på det sättet. Nej. Så när ni fick laguppställningen innan matchen så började ni känna att då kommer det... olika delar i vår genomgång som vi tog bort när vi fick laguppställningen. Ja, exakt. Bra! Spännande!